Tena kom! Alltså Samuel, helt seriöst, helt seriöst. Samuel, helt seriöst. Vad? Jag måste slå dig. Titta på ditt rum, titta på ditt rum. Men Tena, jag vet att CS är dött och sidor, men ja. Helgis har nu lovat. Nej, upp med det. Kolla på ditt rum. Kan bara kolla på mig, snälla. Kolla på ditt rum nu, Samuel. Vänta. Vi kollar bara för. Nej, ja, kolla bara på det och sen förlora skit saker. Fan, det gick minus! Ja, vad var det så? Okej. Kolla på ditt rum. Din säng. 2002 liksom. 2002? Gamla kuddar. Gammalt överkast. Ja, det är din setup. Det är bara katastrof. Ja, det är rörigt. Det är rörigt överallt alltså. Jag kommer in och filmar det. Vadå? Varför? Jag vill inte... Varför det är såhär. Vi ska till Ikea nu. Varför? Och köpa nya saker till ditt rum. Vi drar nu på en gång. Kom nu. Alltså Samuel, alla dina setup-videos, vad gör du på dem? Ser likadant ut varje setup-video. Ändå såhär, vi ska ju typ såhär Bickan till dig, Matte V2. Ja men vad? Alltså seriöst? Nej jag... Alla ser likadant ut, alla tre eller fyra har gjort. Nej, jo. Alltså jag hade... Vad hade du? Du lagt dit en hylla typ här, skitfräsch. Den har faktiskt med hörlurar och grejer på. Den har varit där i ett... Ja. Ja, exakt. Det är dags att vi steppar upp ditt game i ditt rum nu. Då vill du köpa lite nya saker. En till låda på Helikis, va? Ja, välkommen till den vila loppa. Jävligt kul att höra på sin mor. Fett bra. Grejen är så här, som Theo säger, det är sant. Alltså, mitt rum, jag vet inte, alltså ni kanske tycker det är klint och grejer. Jag vet inte, många säger att, jag tror många har kommentarer om att mitt rum är nice och grejer. Jättekul, tack för att ni digger det. Jag tycker det är fett nice och där ligger massa kläder. Många verkar digga mitt rum, det är fett nice. Det är jävligt kul att ni digger mitt rum. Ja. Vi ska köpa nya kuddar. Fuck de där kuddarna, ser du? Kolla, det är såna här kuddar. Ser du? Vad fan är det här? Vad fan är det här? Kolla den här kudden! Vad är det den här kudden? Okej, så här då, kolla. Aj, vad fan gör du? Helt ärligt nu, alltså mitt rum, det här överkastet liksom, kolla, det är så här limegrönt, det är så här, jag har haft det när jag var liten. Det är Minecraft. Det är Minecraft här. Jag menar alltså, jag har haft likadant nu i hur många år som helst. Väldigt mycket inne. Jag har hört anfall från det. Tjena. Överkastet är likadant åt kuddarna. Den här mattan är en svettig kyrd över 30, spinkig som spaghetti. Plastsobajor. Jag vet inte, alltså. Nej, men ska vi helt där nu? Jag behöver lite uppfräschning. Det här skrivbordet. Jag har slagit det här skrivbordet så många kolla här, kolla här liksom. Nej, så jag har dampat så många gånger. På alla streams. Så på alla livestreams och jag vet inte, allt möjligt. Jag behöver fräscha upp det. Jag vill ha nytt skrivbord. Jag vill ha nytt sånt här överkast. Jag vill ha nya kuddar. Jag vill... Nya sobajor. Det finns på Ikea faktiskt. Finns det sobajor på Ikea? Det finns kaktusar allting. Finns det kaktusar? Och okay. Så vet du, Karate Kid-plantor. Vad fan är det? Det är sådana gulliga grejer. Nice. Och det jag också vill köpa är till min skärm. Att de hänger i luften, så här fästen som man kan dra ut och in och lite såhär. De här hänger i luften. Då borde du dock köpa tre likadana skärmar. Tre likadana skärmar, typ tre sådana här tror jag. Så fästen ska inte vara, de ska liksom hänga i luften. Så man kunna dra ut dem och dra fram dem. Och ska de hänga i luften, jävligt klint, nytt skrivbord. Jag vet inte, jag vill bara fräscha upp det i mitt rum liksom. För det sett likadant ut fett länge nu. Jag kommer här skolan nu och bara, jag vill fan clean upp där. Ska vi helt ärlig nu, vi drar till Ikea, vi drar förbi några affärer och kollar vad som finns. Vi kommer inte kunna köpa allt idag. Nej, alltså, vi kommer imorgon köpa. Imorgon också, lördag typ också. Den här videon kommer hålla på nu typ så här, 2-3 dagar. Så lägger vi upp allt i den här videon. Så ni som kollar på den nu, ni kommer kunna se allt nu. Liksom transformation-grejen. Men vi drar iväg nu, fan klockan behöver mycket. Vi låter det på oss. Vi skiter i, vi bara drar. King Kong. All right, allihopa, vi är ute för Ikea nu. Nu ska vi in här, bara shoppa loss. Häng med! Vad tycker du om min nya bil? Kolla stolarna och allting. Din S1. Det är alltså helt ärligt, den tar alla bilar i starten i alla fall. Men ni vill. Nej men gott folk, vi ska in på Ikea nu. Vi ska... Jag har ingen så här checklist eller så här lista med mig. Inte jag heller. Behöver man det? Behöver man struktur? Nope. När jag gick i högstadiet, 6an, 7an, 8an, 9an, gick jag i kunskapsskolan. Och där planerar man sin egen dag, sitt schema. Man har en loggbok. Och då var det jävligt viktigt att ha en struktur för dagen. Har jag lärt mig någonting i de där 4 åren att ha en struktur? Nej, man behöver inte ha en struktur. Man har allt i sitt huvud. Och det ska vi säga att det går att ha även idag. Häng med. Här är min bänkskiva. Massa band. Ja, vi kommer inte kunna köpa skiva då tydligen. Jo, skojar du? Nej, vi kan inte få in den bilen. Ja, den här vi har för liten bil. Vi får göra det imorgon. Ja, då drar vi hem då. Vi drar hem till det nu. Kul. Roligt. Moget till er. Moget att dra hit mig. Och så blir det ingenting. Det var snack om matto va? Jag köpte det här koskinnet. Tänk på veganerna till er. Ja, hur skulle de? What the fuck, 7 lax. Vet du hur många V-bucks får för det på Fortnite? Alltså jag känner mig typ som så här, du vet. Men du vet så här, du vet, bruda som går och shoppar och bara, aha, nu inreder vi flyttvlogg heter det. Ja. Där nu ska vi flytta. Jag är så här 18 bass. Jag ska inte flytta hemifrån. Jag ska vara kinga mitt rum liksom. Jag hittade det sjukaste kapet ever. Tera, kolla här. Fucking off-white. Nej. Din off-white matta till dig. Det är 300 spänn. Hey! Oh my god, vilka sobajor. Wow. Tänkte du på en sån här på golvet? Palmlilja. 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 Du, vi återkommer när vi har hittat coola sobajor. Hey! Yeah!
jävlar vad coola grejer. Wow. Det bästa jag köpte, alltså det absolut bästa. Wow. Och sen kolla här. Det är knäbullens dag idag, jag känner att man måste ha en bulle. Jag köpte 5 knäbullar på Ikea, dunda på trullen. Varsågod. Ta en och kolla om smakar. Åh, sådär, luftigt. Det är mitten, jag är snart i mitten, vänta. Mitten är alltid god på en bulle, alltid. Skriv en kommentar om ni håller med om det. Hur ful och sket en bulle är, mitten är så jävla god. Grejen är så här, vi köpte allting som vi inte åkte dit för att köpa. Plantan var inte ens meningen, krukan var inte meningen. Soptunnor köpte vi till rummet alltså. För jag vet inte, alltid när man har pooler och gäster och vad man nu ska säga hemma. De bara, men vart kan jag slänga skräpet? Jag bara, får gå ner och slänga. Vi har ingen soptunna i rummet. Så nu köpte vi varstånd, vi köpte kuddar till sängen. Alltså, inte liksom ovanpå sängen, alltså du vet, som man verkligen sover på. Vi skulle inte köpa det, vi skulle köpa kuddar man har på. Det blev grej vi inte behövde ha. Men det är ny dag imorgon och det är ny dag på lördag. Så jag tänker att vi fortsätter shoppingen då. Nu ska jag ta en bild med den här på Instagram. Bilden kommer här. In och like den här bilden på Instagram. Kommentera att det kommer från den här videon. Så kommer jag ge dig ett hjärta för din kommentar. Det är fan en bra deal, eller hur? Ja. Eller det är en bra deal. Tycker jag, helt ärligt. Helt ärligt. Hey, yo, det är ny dag, det är nya möjligheter, det är lördag idag, gott folk. Och vi ska dra till Ikea idag igen. Vad hände egentligen när vi kom hem senast idag? Torsdags. Vad gjorde vi? Jag lade ut min Sobaya-grej, men det tänker jag visa nu. Jag tänker visa när rummet är helt klart. Alltså, det är ingen så här extreme home makeover, alltså nu. Men det är bara lite en så här rolig grej egentligen. Vi ska dra till Ikea igen, nu ska jag köpa bordsskivan idag. Jag ska köpa väggfästen, eller så här skärmfästen till min skärm. Ny matta ska vi försöka hitta. Med de tre grejerna, och sen är det förmodligen klart. Kanske inte något mer kul på vägen som Sobayan senast, jag vet inte. Dagens outfit. Ett par Yeezys från Kanye West, ex Adidas strumpor ifrån Coca-Cola. All right, allihopa, nu ska jag dra in på webbhallen här. Där ligger det. Jag ska köpa så här skärmhållare till mina skärmar som sitter i luften, skulle man kunna säga. Så de har exakt 3 sådana kvar. Jag behöver 3 stycken, de har 3 sådana kvar på webbhallen här. Så jag ska in där, bara köpa dem, kolla, hoppas att de finns. Nu ska jag över här. King Kong, då har vi köpt Lego. Där, webballen. 3 stycken skärmhållare, superbra. Rullar vidare mot Ikea eller Dollar Store eller vad, jag vet inte vart det ska. All right, allihopa, nu är inne här. Vi är på Dollar Store just nu, vi har nyvaken Shurda. King Kong. En Don Demina. Vi ska hitta en sån här megafon här inne. Det är lite så här random, spontant köp här liksom. Det ligger bredvid Ikea, så det är nice. Theo, vad gör vi här? Jag vet inte, alltså kolla på leksaker typ nu. Ja, vad fan gör vi? Vad gör vi här? Sen såg jag att de har sån lamor, så här Fortnite-lamor som man slår sönder. Kommer så här godis i. Sån hade varit riktigt så här nice att ha. Kolla vad jag hittar. Det är helt sjukt. Ni som känner igen det här? Ja. Sunburst. Inte bara Sunburst, alltså DJ Dulle. DJ Dulle, alltså det är hans väska. Den har varit mycket roligt med. Den är fan, den är King Kong. Hey. 90 kronor. Tänk bara, har köpt ett tempord? Men Dollar Store. Finns säkert någon som kollar på videon som har köpt sitt gear på Dollar Store. Då måste jag bara säga like till dig. Minus rep till Dollar Store skulle jag kunna säga. De hade inte det vi sökte. Varken laman som de klickbaitade med på bilden där utanför. Och ingen personal. Ingen personal. Ingen megafon-grej. Alltså minus rep, helt ärligt. Vi rullar vidare. Så all right, nu är vi inne på, vad var det, Kjell & Company, i Skärholmen gick vi in på. Och vi hittade en liten megafon här. Får se om den kan göra några roliga grejer. Alltså jag, helt ärligt, jag har ingen aning om varför jag köpte den här. Alltså, vad är planen med den? Jag vet inte, 26. 26, jag säger bara 26. Okej, okay, nice. Ja, men vi ska kolla vad den går för, så ni får en liten review alldeles strax. Oj, förlåt, tjena. All right, allihopa, nu har vi införskaffat den här grejen. Vi fick igång den efter mycket om en. Så det här då, megafon. Den här var mer rejäl än jag trodde. Den här kan man göra content med. Det finns sån här jävel. Det var inte jag. Och sen kan man då köra en sån här. Shurda! Hallå allihopa, välkommen till en video på kanalen. Välkommen, jag heter Kulare. Langa gärna bickan om du är en King Kong helt enkelt. Så får den se gärna bra. Ha bra, tjena. Man kan göra mycket King Kong grejer med den här helt enkelt. Så den här är ruggigt nice. Jävligt bra köp. Förväntar mig mycket content här. Jag vet inte vad vi ska ha den här till. Men jag säger bara 26. Nu drar vi in på Ikea, häng med. Jävlar. 2 stycken white. Hej! Alright, just nu på Ikea, vi ska köpa 2 nya skrivbordsskivor. Gilla mig här, snyggt jävla, snyggt. Ser inte lite långa ut? Jag kommer behöva såga sen. Ja, det måste du göra, det gjorde du förut. Ja. Nu kommer inte jag ha svart skrivbord längre. Nu blir det, eller vad är det, mörkbrunt förut tror jag det. Men nu blir det i alla fall vitt. Vitt och fräscht. Vi har inte käkat lunch, så vi tänkte käka lite korv sen. Jag tror man, är det 5 kronor korven här? Det är 5 kronor korven här, det är dundar, jag har inte käkat på Ikea på flera år. Så, nu drar vi. Häng med. Åh, Sommet tog all ketchup så... Du fick ingenting, vilken svettiga korvar. Nu käkar vi och mår bra helt enkelt.
Yo, allihopa. Så nu är det en dag efter, vi har filmat allting igår. Alltså vi har på den här videon nu 4 dagar. Jag såg det från början, den här videon kommer hålla på under längre tid, några dagar. Mina damer och herrar, låt mig presentera er mitt nya, eller det är mitt gamla rum. Eller gamla, det är mitt. Det är bara nya grejer. Ja, det är samma rum. Ja. Vi har fixat, egentligen allt vi sa från början har vi typ fixat, ungefär. Jag, du, mamma, pappa, Robin, jag, Kings. I alla fall, gott folk, jag är så jävla taggad. Jag har nu sett upp, jag har haft samma innan i typ 2,5 år, nästan 3 år. Nu, alltså den här är så wow. Okej, 3, 2, motherfucking yeah, go. Vad tycker ni? Helt ärligt, vad tycker ni? Jag är riktigt nöjd med setupen. Jag har bytt skrivbord till ett likadant fast det är vitt. Jag har hängt upp skärmarna på sån här som ni ser. De hänger nu i luften. Och jag vet att sladdarna hänger ner här nu, bla bla. Det kommer fixas, jag ska lösa det. Men just nu gör de det, jag pallar inte fixa allt. Jag har på hela dagen med min farsa och fixat allt det här. Det var en jävla process och, alltså inte bara skärmarna alltså, utan fixa med skrivbordet och sätter dit. Alltså allt tog bara lång tid. Så alla skärmar sitter nu här, så det är skitnice när jag bara, jag kan ha fram. Yeah! Yeah! I alla fall så det är sjukt nice som man typ sitter och streamar. Man har en skärm där för typ streamen, Spotify grejer. Här gibbar man, här har man chatten och typ streamen. Alltså helt ärligt, jag är så jävla nöjd. Webcamen där, allt är så clean, jag tycker det är så jävla clean. Och jag har en soptunna här också, kolla, jag köpte in soptunna. Ja, ny matta. Ny matta, den förra hade jag haft hur länge som helst. Så nu har vi en ny matta, den är mycket större. Och jag tycker den är mycket snyggare. Den andra hade innan, det känns som att typ alla hade den mattan. Så jag, när jag köpte den, då hade ingen den. Sen när jag köpte den, då ska falla den. Vad är grejen med att alla ska ha den? Jag är fett nöjd med mattan också. Jag tycker den är riktigt fresh. Så bara allt är riktigt fresh. Jag tycker verkligen, jag är fett nöjd med så där. Det här är jag också väldigt nöjd med. Jag har köpt ett nytt, vad heter det, överkast? Heter det så? Ja. De här kuddarna hade jag innan, så de är inte nya. Men vi skulle köpa nya sådana kuddar också. Vi skulle köpa nya sådana kuddar egentligen. Men det här är mina från början egentligen, vet du vad? Från alla första början är mina från början. Vad gaggar de? Jag hade inte med i sängen innan. Nej, men de har legat ute i soffan tänkte jag. Han mamma lade mig där. Ja, eller någonstans har de varit, men de var i min säng för typ 5 år sedan från början. Så det här är mina typ. Ja, men nytt överkast helt enkelt. Känner du lent och skönt det? Det är så här skitnöjt tycker jag. Yeah! Yeah! Det andra hade jag haft innan i 12 år. Nu känner att jag behövde en ändring. Vi har, oh my god, det här är nog det bästa. Det här är nog det bästa. En Sobaya. En fucking Kukulianus Flianus Sobaya. Alltså den här är så fin. Och den här är äkta. Det är en äkta råvara. Så den här kommer jag behandla väl. Jag kommer vattna den varje dag. Jag har inte vattnat den på 2 dagar. Så här ser det ut, så här ser det ut. Och till att komma hem hit så får ni lägga en sign här helt enkelt. Vem som helst som kommer hem hit, vem det nu kan vara. Jag har inte någon sign där än. Nej, vill du göra det? Jag skriver mitt namn. Jag skriver hela. Ja men vad fan, var du tar upp plats nu. Alltså det har ju varit jättemånga som inte liksom har velat lägga en sign här. De vågar inte visa att de har varit här liksom. Okej, det lät konstigt. Man tror ju att alla är här. Men här är liksom Didi Dulle. Vi har DJ Dulle, vi har Dats. Ja men alltså, ja, det är många som har, det är några som har signat. Men vad fan, det är skitmånga som inte har signat. Ja, det är fan sant. Det är jävligt sant. Alltså, det finns inte med. Han skrev bickan till dig, bror. Mm. Så det är typ han. Ja, det är... Vi har Grieve också där, greven. Splay, hämta Asus grejer. Jag har grejer från Asus hämta och Splay. Jag har inte hämtat dem än. Har du? Ja. Vi har massa headset där uppe. Aj, jag slår mig i ryggen. Oh no, motherfucker. Alright allihopa, så jag tänkte avsluta videon just nu. Och jag bara säga tack till alla som har kollat. Om ni diggar, glöm inte att lämna like, prenumerera på kanalen om du är ny. Och glöm inte att följa mig på Instagram. Okej, helt ärligt nu, det har blivit något konstigt med min Instagram. Jag är helt ärligt nu, en månads tid. Så jag ser att jag får följa hela tiden. Men på något, jag vet inte, Instagram rensar så här. Jag vet inte om det är inaktiva följare eller vad det är. Men jag ser så här från ingenstans går jag minus så här 200 följare ibland. Och jag har aldrig köpt följare på Instagram eller något sånt där i hela mitt liv. Så jag har ingen aning vad det är. Så jag har legat på samma antal följare nu i över en månad. När jag får följare hela tiden. Jag ser att det kommer följare. Det är skitkonstigt. Men vi kan ju liksom, vi kan ju fucka systemet. Alltså FTS, alltså fuck the system. Alltså genom att alla som ser det här och hör det här nu. Bara gå in och lägga en follow på Instagram. Om ni följer mig, jag kommer, om ni har öppen profil så kommer jag gå in och like och kommentera lite av era bilder. Inte alla, men jag gör det på några, så många kan. Fan, hjälp mig. Hjälp mig till 100k för fan. Vad har jag? 96 någonting. 96,4. Ja, vad är det för bullshit alltså? Annars, glöm inte kommentera i kommentarsfältet om vad du tyckte om min nya setup. Eller om du tycker att jag borde ändra någonting, förbättra någonting. Om du har något tips och tricks, skriv jättegärna. Kommentarer down below. Jag läser typ allting. Jag läser alla kommentarer. Så det är bara asschysst. Lite feedback liksom. Annars, tack och godnatt för mig. Peace out.